Olsson förlänger. Ja, titta. Alldeles öppet för Mosissian som faller. Får ingen frispark och så en skallning på Daniel Sundgren och då är det nog färdigspelat. Oj, så onödigt. Ja, Mosissian som dessutom är fram och knuffar mot Jonas Eriksson sen. Och då kan det ju vänta en längre avstängning. Och sen en diskussion därefter med Sundgren. Aj, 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 aj. Det där var ingen vidare debut. Fälls av Sundgren. Nej. Och sen är Sundgren fram och provocerar lite grann. Ja, faller väldigt enkelt ska vi säga. Men det är en andra rörelse mot huvudet där. Du får inte göra den. Nej, det håller jag med om. Samtidigt så får inte Daniel Sundgren gå fram heller till en spelare som sitter ner. Och sen är inte det ett rött kort, absolut inte. Men oförklarligt av en så pass rutt.